Kjøsermann, Simon her, og Kevin, eller Kevstar Gaming. Kevin eller Kevstar Gaming, og velkomna til ennå en, eller det er ikke ennå en, det er faktisk min første Block Party-video. Yay, så det her er et alldeles nytt game mode på Hive. Det kom typ, jeg mener, 2-3 dager sen. Og jeg kjører det samme der, typ 30 minutter efter at det kommer ut. Yay, så kul jeg er. Nei, men, ja, så det går helt enkelt ut på det roligaste game-modet som de har på Minecraft Party har de lagt till här. Jag vet inte riktigt om de har tagit det från det, det kanske de har, men i alla fall, det spelar ingen roll för det är kul. Och det går helt enkelt då ut på att musiken spelas och så helt plötsligt så stängs musiken av. Och då så kommer det ett block med en speciell färg i chatten och du får en inventory med och så kommer det någonstans. Så ska du ställa dig på det och misslyckas du så kommer det helt enkelt att ramla ner och vara ute. Så vi kommer att köra några games här i typ 10 minuter så... Ja. Jag är inne 80. Jag är inne i den. 80, okej. Okay. Ska se här. Så det är även en väldigt cool sak att... Vad är 80? 75. Här. 86. 82, 81. Där uppe. Så... Ännu inte. Så. Nu är jag inne va? Så, ja, det, det är även så här att man kan gå in på en länk här. Så hör man då musiken. Så jag kommer inte att höra någon musik nu eftersom jag inte är inne på länken. Eftersom jag inte riktigt vet om musiken är tillåten att använda i YouTube-videos. Så det är massa låtar här. Som ni ser, man kan vota. Så spelas den. Så det är typ hemsidan är, jag vet inte om den står här någonstans. Det borde ni göra här. Block Party... bp.hivemc.com går du helt enkelt in på och så klickar du på ditt namn så kommer du höra musiken. Så jag kan tyvärr inte göra det nu, som sagt, på grund av copyright anledningar så jag vill inte liksom riskera någonting. Så ja, nu kör vi. Let's do this. Okej, så vad ska vi göra? Du kommer snart att få en yl, så ska du ställa dig på den. Du kommer få den inventoriet. Är grå, är det denna? Ja. Alltså det var de här färgerna. Ja. Eller det är lite olika. Det är olika golv hela tiden. Det ändras. Så det är riktigt coolt. Okej, okay, den där. Yes. Yes. Eller, nej, jag klarar inte det. Nej, det var fel. Ja, jag också. Fan. Jag måste vara färgblind ju. Ja, typ. Eller alltså, det var ju svår färg för det var typ helt mörkt. Så det var... Ja. Men ja, ni kan även komma ihåg att gilla videon när vi ser mer sånt här. Så 1000 likes för det nya game-modet. Jag tycker det är riktigt kul. Men det gick inte så jävla bra den här gamet. Så vi kör en ny. Vi ses snart, BRV. Okej, nu är vi tillbaka och jag har bytt texture pack nu så det kan väl gå bättre när vi får se. För jag hade lite problem med att se färgerna, ärligt talat. Ja, vad fan, vilken är detta? Är det white? Nej, är det denna? Bra. Så det, jag är inte färgblind, men... Alltså... jag är inte färgblind, men liksom cyan, det är denna. Vilken är detta? Det är den, ja. Jag testar att sätta ut om man ser om det ser likadant ut. Ja, det är fan smått. Okej. Nu slövar de att det kommer vara brun. Pink. Nej, pink. Det är röd. Är det den? Ja, ja, det är den. Alltså, det är jätteläskigt. Ja, man vet. Alltså, problemet är inte, ja, problemet är inte att man inte hinner, utan det är inte, att man vet inte vilken det är. Ja. Brun. Oh. Yes, det är, ja, det är rätt, tror jag. Uff. Man blir lika rädd varje gång, alltså. Ja, man var typ tänka såhär, om tänk så fail jag nu, bara, Är det pink, denna? Ja. Ja, det är den här. Käkar vi. Hallå. Oh my god, detta var riktigt kul. Ska se. Ja, men det är typ lite... Alltså, oh vännen. Shit. Blå, blå. Light Nej. Blue. Var är den? Är det den? Nej, det var inte den. Fan! Oh my god. Jag vill vinna ett game. Ah, ja, vi kör. Vi kör några till så vi ses snart. Den gick rätt bra. Okej, så... Let's do this. One nu kör vi igen, oh my god. Det här har faktiskt varit väldigt jobbigt än så länge, men... Ja, det har varit jävligt svårt. Åh, är det rätt? Är det rätt? Ah! Är det rätt? Nej, det är inte rätt. Det är den här lila Simon bakom dig. Nej! Fan! Åh, gud, du får spektera lite. Okej, vi får se hur det går för Kevin där. Vilken är detta? Vilken är detta? Fejlar du också? Nej, jag är klar. Usch. Här är någon med samma Minecon-klipp som alltså, dig. Det är asjobbigt, man ser verkligen inte. De skulle ha haft yl istället, det är mycket lättare att se. Ja, men det, jo. Där är Kevin, orange. Nej, du failar, Nej! Gul är den. Yes. Usch, det var nära.
Herregud, ja. Herregud, Kevin, det går jo rett så bra. First time in your west. Ja. Hvilken rett da? Nei! Nei, det er synd. Får du rett? Nei. Nei, ja, vi ses i neste. Ok, velkommen tilbake, nå kjører vi her. Yes, nå kjører vi igjen. Så, nå skal jeg ikke være så jævla fargeblind. Nei. Ok, hvor fasen er den? Der. Ja. De hadde gjerne kunnet ta det da, så blir det lite bedre. Ok, ja. Okay. Er det den? Ja, det er denne. Det er denne, Kevin. Dette er løsket. Som fasen. Nei! Hva? Nei! Vi ses i neste del. Oh my god. Ok, nu jäklar i det. Ja. Ja, alltså det är väldigt svårt att se färgerna så snabbt enligt mig. Speciellt cyan och... Här har vi... Ja, denna var ganska lätt. Ja. Okej. Okej, nu kör vi. Vad fasen, många. Oh, ja, är det den? Ja, det är denna. Vi är på samma rad varje dag. Ja, så det är riktigt awesome att golvet liksom är olika hela tiden. Black. Är det inte den? Det är längst ut. Nej. Ja. Först jag wow. Jävla många spår. Jäklar vad många som dog, ja. Och fy fan, nu kommer det vara nu mycket färg här. Blå. Den. Jag hittade den. Uff. Yes. Oh. Jäklar. Yes. Någon hoppar ner efter. Okej. Okay. Säg att det är orange. Nej. Vit. Oh my god, jag ser den. Ja. Ja. Okej. Okay. Nej, han hoppar ner. Okej, okay, kom igen nu. Röd. Nej, röd. Var fan har vi röd? Här. Just. Jag är klar alltså. Okej, okay, säg att det är typ brun eller orange. Va fan? Här. Är det den? Just, jag tror. Nej, det var fel. Fan. Nej. Oh my god. Okej, okay, Kevin, jag tittar på dig. Oh, jäklar, den där är aslet. Åh, herregud. Ta orange. Jag klarade det. Bra, Kevin. Kom okay. Igen. Oh! Du ser här. Blå. Yes. Oj, Kevin, du kanske vinner detta. Det är bara tre kvar. Ja, den. Nej, där. Du kan inte börja fira i förhand. Bra. Nej. Nu börjar det bli enklare. A power-up has spawned. Punch it to collect. Det finns en power-up. Vad gör power-ups? Simon, nu är det dags. Jag ser. Kom igen, Kevin. Där. Kom in! Bra, Kevin. Det går riktigt grymt för dig. Oh my god. Jag vill inte. Snälla. Oj. Där, ja. Alltså. Jag vill inte. Det är en power-up bakom dig, ta den. Nej, skitsamma. Kom igen. Oj, ja. Grattis, Kevin. Grattis. Ska vi låta den här nu så inte vi behöver fila mer. Nej, vi kör en till. För jag vill, ja, jag vann. Wow, Kevin, bra jobbat. Ja, vi stannar kvar denna. Eller nej, okej, den. Vi ses snart. Okej, då är det dags för sista gamet här. Vi får se hur det går, så, ja. Jag har vunnit en. Grey. Längst. Ja, bra. Yes. Jag ska vinna igen. Jag börjar få in flytet nu, vet ni. Ja, så. Kevin, jag hänger med dig här. Du är det så osäkert. Brown. Där! Uff. Är det den här? Uff, ja. Det var en bredvid. Okej. Okay. Jag tror röd. Vit. Där. Går det snabbare eller är det alltid samma? Ja, det går snabbare. Den va? Ja, jag tror det. Ja. Hey there. Case. Jäklar. Lime här. Grön. Yes. Yes, det går rätt så bra faktiskt. Oh, är det likadant golv typ? De är lätta.
lime. Det är bara läskigt om man verkligen står på den. Ja, man bara... Okej. Okay. Hej Kevin. Light grey. Är det den? Ja. Usch. Asläskigt. Oh, det, varför är det sån här golv hela tiden? Brun, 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 brun. Var? Var? Där. Nej. Nej! Fasen också. Vann någon? Vann? Lord of the Toilet vann. Okej, okay, det var hur många som helst som dog där. Oh. Ah, ja. Om ni har tyckt om det här gamemodet och vill se mer så kom ihåg att gilla videon eller tumma upp den. Och kolla in Kevins kanal om ni vill den i beskrivningen. Så ja, 1000 likes för det nya gamemodet hade varit grymt. Så kan ni ha en bra måndag så ses vi på tisdag. På Survival på X-Play. Säg hejdå.